Ja Hanna måndag och ny vecka. Jag kan tänka mig att det var ganska skönt känsla efter helgens matcher här. Jo men jag tror hela laget eh, är nöjda med helgen. Eh, och eh, ja men två vinster, eh, det var målet för helgen och det klarar vi. Så ja men skönt, skönt att kunna ta med sig det in i veckan. Ja men vad säger du om matcherna? Så var? 5-4 mot HV och 5-4 mot Sjölunda. Två mållika matcher får man ändå säga. Ja vi får lite islossning där eh, vilket, vilket är skönt för oss. Eh, vi har haft lite problem med målskyttet och nu, nu släpper det så det känns skönt att vi haft det tålamodet. Om vi ska kanske gå in matchen i för frölunda går 1-4 till 5-4 där i sista perioden. Vad, vad hände där egentligen? Nej, men tar vi det från början så tycker jag vi är nöjda med första perioden. Sen tar de över spelet i andra perioden och vi är inte alls nöjda med den. Så vi sa väl egentligen att vi skulle gå ut och spela som i första. Och jag tycker vi har tålamodet och målen kommer där. Så det är väldigt kul att se att vi kan hämta upp en sån vändning också. Ja vad säger du om liksom lagmoralen att kunnat vända ett sånt tufft underläge? Liksom? Nej men såklart otroligt starkt och det är något vi tar med oss resten av säsongen nu också att vi kan, vi kan vända sådana matcher. Ja, du gick ändå lite i bräschen och gjorde två mål. Vad säger du om dina egna matcher och dina två mål igår? Nej men ser man från resten av matchen så kanske Eh, tredje perioden där eh, tyck tyckte vi skapar chanser i, i vår femma och eh, till slut kom målen också så det känns skönt för, för egna självförtroendet och självförtroendet i femman också att vi, vi kan vara där och avgöra när det gäller. Hur var känslan när du satte det avgörande målet där i overtime? Nej men såklart eh, otroligt skönt. Eh, när vi väl har vänt matchen så vill man ju vinna den också så nej eh, riktigt skönt. Ja, men, ni har haft lite problem med målskyttet tidigare men nu ändå tio mål på två matcher. Hur skönt är det att liksom få loss på målskyttet här? Nej, men det är väldigt skönt. Det är ett ja, självförtroende i laget och det är något som ja, visar resultat. Att vi, vi gör rätt saker. men ja, som, vi, som vi talat om mycket, att vi har ordet och det kommer, det kommer komma. liksom. Och klickar klickade rejält här i helgen. Liksom, vad, vad gjorde ni annorlunda de här två matcherna tidigare tycker du? Nej, vi har pratat om det väldigt mycket och vi måste attackera mer och det tycker jag vi gör. Vi attackerar från flera, flera positioner och det ger resultat. Så det, det, det känns bra att vi fått, fått med oss lite mål där också. Hur ja, mycket gör det med självförtroende att vinna nu. tre raka matcher? Nej, men det, det är mycket. Vi var ju en liten svacka innan och tre raka här, det känns verkligen bra att kunna ta med det inte nästa heller här också. Ja, då väntar ju SD och Leksand på bortaplan. Liksom hur hur förbereder ni nu är i, i veckan för de två matcherna? Nej, men egentligen bara köra på som vanligt. Eh, scouta dem lite och se vad vi, vad vi behöver förändra. Eh, men annars så ta med, ta med de bra sakerna vi gjorde, gjorde i helgen. Tack så mycket, så kör vi veckan här. Tack så mycket.